Och jag sitter ju här borta någonstans och ser henne vända sig så här med skräck i ögonen när det bara rasslar i toalettdörren. Ut från toalettdörren kommer en stor tjock gubbe liksom och drar lite grann i byxorna och säger: "Jag visste att SAS hade bra service, men så här bra, det är ingen aning om." Ni märker, jag bryter konstigt. Jag kommer från Göteborg. Nej. Jag har ingen spegel. Men det ska vara såna vitt på läpparna också. Så. Gärna lite utanför sig. När man håller på med någonting i så många år som jag har gjort, så börjar man ju få lite näsa för en känsla för hur föreläsaren är, och man känner av målgruppen, uppdragsgivaren, och så det, ja, det är inte så ofta att jag känner mig rädd inför uppdraget. Det brukar bli bra. Då vänder sig Filip om till Henrik och säger: "Henke, jag har fixat det. Det blir fotbollen." Det är så jag har det hemma. Hur många talare har du nu i ditt stall? Ja, det kan jag faktiskt inte svara på. Flera hundra. Och både nationella och internationella. Men hur kan du hålla reda på alla dessa? Jo, jag försöker att lyssna på alla. Och det måste jag nästan göra för att vara trovärdig. Så det blir många timmar i konferenslokaler för min del. Det finns en liten ort i Sverige som heter Tärnaby. Det är 7 invånare. Alla har vunnit VM. Tror ni att det beror på att det är extra bra liftkortspriser? Eller att snön är extra vit där uppe? Eller att solen lyser extra starkt? Eller om det handlar om värderingar? Om det handlar om synsätt? Egentligen så finns det ingenting som heter motivationskonsult som många frågar efter. Utan vad en föreläsare kan göra, det är att inspirera så att gruppen får motivation. Men man kan aldrig motivera någon utan att först inspirera. Då säger 13 och säger: "Åh! Det är så otroligt värdelöst. Sitta här en söndag. Fattar det nog bara jag som sitter här." Då är det risk att ni börjar fjäska lite. "Ja, men sitta en liten stund till du. Så kan vi fika lite sen. Det är inga problem. Du vet, om du tar ett par timmar nu bara så kommer du ha igen det sen. Det är så skönt i veckan när du har gjort det här som du gör nu. Vänta lite. Vem är mest angelägen nu?" Nu när det vimlar utav talarförmedling av alla de sorter, vad skiljer dig från de andra? Ja, det första är väl att jag har varit med ganska länge då i bilden. Jag var en av de första som startade talarförmedlingar här i landet. Jag tror vi var 5 när jag började. Och sedan så är, jag tror inte det är särskilt många som arbetar ensam. Jag har valt att arbeta i nätverk och har ingen anställd. Så att när man ringer mig så är det Kristina Mays från Mays Speakers som man får kontakt med. Rysk person, arabisk person och brittisk person. Och sen väljer ni ut en av dem. Och ni antecknar. Är du klar? Mm. Okej. Okay. Hur ser hon ut? Hon. Aha, hon. Just det, många tänkte på en hon. Det är ganska bra ändå, flera killar också. Ja, nej, men det är lite över. Det brukar vara ungefär 5%. Här kan det ha varit nästan 10. Så där sitter man och slåss om armstödet i 8 timmar i mittgången, i mittstolen. Och ni har gjort ett misstag till. Ni log mot en 3-åring i gaten. Och det fanstyget sitter nu i stolen framför er. Ni har 8 timmars underhållning säkrat nu. Ja, det är ni, ja, det är ni, ja, det är ni, ja.